açıyorum. 7 milli yapıyorum. Bunu hırra. Ne? Ya soruyorum. Kredi kre. Bunu kredi kre ya o var. 35 mi var? 35 var. Vad heter jag, sa du det? Sofie. Ja, så jag heter Sofie. Och det här är Melody. Och välkomna till Ekolärtuben. Idag har vi de här, vad ska vi säga, härliga, fluffiga, lätta degbollarna framför oss. Och det är någon som har gömt figurer i de här degbollarna. Och vi ska öppna dem. Ja. Och ska vi börja direkt? Ja. Okej, okay. Så Melody väljer en färg. Du tar gul. Okej. Okay. Då öppnar vi gula. Jag lägger undan dem här så länge. Ska vi säga först vad det är för färger förresten, om du väntar lite. Så vi har en blå, en grön, en orange, en vit, en gul och en rosa. Härlig degboll. Och du har valt den gula. Så jag lägger undan de här andra lite så länge åt sidan. Så, okej. Okay. Och så öppnar vi, ska vi se vad det kan vara i. Okej. Okay. Bra, men det blir. Jag öppnar upp lite. Oj, kolla vad härligt. Nämen. Den har vi där. Brumma. Brum. Där har vi brum. Teddy. Teddy. Och så är det Nallemaja. Och vet du vad vi ska göra nu, Melody? För nu är det en liten överraskning till dig. Nu är det så här. Att snart är det ju Halloween. Och Halloween, då gillar vi monster. Så nu ska vi göra en monsterkompis till Brum, Teddy och Nallemaja. Okej. Okay. Och då har jag här lite roliga saker. Ska vi kolla vad det är? Wow! Ska du hitta dem? De är ju jättekoola. Ja, vänta, ska vi göra. Jag har samlat ihop lite olika grejer. Ska vi kolla vad det är? Vi kan lägga dem alltså, här. Alltså, wow, jag har aldrig sett dem. Ja, några har du nog sett. Några har jag tagit hemifrån. Okej, okay. Så här har vi lite... Här har vi ögon. Lite roliga ögon som man kan... Ja, där har vi en stjärna. Och här har vi en häxhatt eller en monsterhatt. Och ett par coola solglasögon som ett monster kan ha. Och lite fladdermusvingar. Det måste man ha när det är Halloween. Ska vi försöka göra här? Sitter de här olika sakerna? Ska vi försöka göra en figur? Om du väntar lite, Melody. Ska vi se. Okej, så du har valt här. Om jag håller upp så att vi visar barnen också. Du har valt här ett par gula ögon. Och en tunga. Så det förstör jag ditt monster. Så, okej. Och du ska sätta in en hand här. Okej. Och en hand. Okej, bra. Ska vi se, ska jag bara trycka till lite här. Vilket läskigt monster. Så, oj, stjärnan där. Ska du ha fladdermusvingar? Vänta, nu ramlar ju grejerna här. Ska vi se, vänta, jag ska fixa till. Vänta, ska vi se. Vart tog tungan vägen? Där. Så, okej. Vi gör så, vi tar de här vingarna istället. Så här. Så. Och så, okej. Så nu har vi här ett monster till Brum, Teddy och Nallemaja. Ser monstret läskigt ut, tycker ni? Tycker du det ser läskigt ut, Melody? Ja. Ja. Den ramlar av. Ja, så den ramlar av. Den där, okej. Den är lite smutsig, men vi kan klättra den sen. Det går bra. Ja, det går jättebra. Så, okej, då ställer vi monstret här lite åt sidan. Så, Brum här. Teddy. Och Nallemaja. Och monstret. Och vet du vad, men det tror vi måste... Du sätter dit så snabbt. Vi måste sätta dit lite... Så att det sitter fast ordentligt. Så, där har vi deras monster. Okej, nu... Vet du, Melody? Nu är det min tur att välja färg. Okej? Okay? Och jag vill ha den gröna. Okej. Okay. Ska vi se vem som har gömt så här. Den gröna fluffet. Nej, men där har vi ju Skalman. Upp och ner. Hej, Skalman. Titta, det var han som gömde sig där. Och nu får jag vara med lite här. För nu ställer Skalman där. Och sen, ska vi se.
så. Nu ska vi göra ett monster till Skullman, okej? Okay? Jag vill inte ha pinsen. Jo, det vill jag. Jag vill ha den där prinsesskronan på. Så, okej? Okay? Det ska jag sätta fast den. Och den här? Så. Ja, jag vill ha ett par ögon först. Ögon? Ja, de där ögonen är jättebra. Alldeles perfekt. Och sen skulle jag vilja ha en sån här mun. Åh, titta munnen här. Ja, men det var ett jättegulligt litet monster. Ska du ha fötter också? Det är klart, här har vi ett par fötter. Var det två par fötter? Kanske vi ska få se. Okej, så här. Så det är så här. Ja, vänta, vänta lite. Monstret är inte färdigt där. Okej. Här har vi Skalmans. Så Skalmans monster. Okej. Och vänta, Melody, vilken färg tog du? Rosa? Rosa. Mm, okej. Ska vi se vad som gör med sig här i den rosa? Jag tar lite försiktigt. Jag tar några skor sönder. Att det går sönder när du tar lite försiktigt. Okej. Kom igen, nu är det jättespännande. Vem har gömt sig här inuti? För öppna upp. Farmor! Farmor! Och kan du jansa? Jag tittar, det är farmor. Ska vi visa barnen? Farmor och katten Jansson och husmuset. Ska vi göra ett monster till dem? Ja. Ska jag hjälpa till och trycka lite så kan du fundera på vad det ska vara för... Ja, för jag kan ju själv. Så. Så. Får jag välja någon hatt? Kanske? Men jag vill göra själv. Så du fick välja hatt till Skalman. Då vill jag välja hatt. Här, en gul hatt. Jag sätter dit den. Jag vill sätta dit. Så. Det är mitt troll. Är det troll nu? Jag trodde det var monster du gjorde. Fast troll kanske är lite monster. Så. Snygga skor. Så de har ögon. Här bytte du hatt nu bara för att det var jag som valde hatten. Okej. Okay. En svart hatt. Och ögon. Ska jag hjälpa dig för dig där? Man måste trycka lite ordentligt så att det fastnar. Så. Wow. Ska du ha en fot till näsa? Okej. Okay. Så. Vilket fint monster. Farmor får. Och händer också. Oj. Vänta, ska jag trycka dit här? Och trycka. Glasögon. Du har ju sagt att jag får stora ögon för glasögonen ska få plats. Du kan ta det till nästa figur. Lägger den där. Jag vet inte du får plats. Jag ska lägga glasögon på. Så. Okej, okay, då ställer vi dig här. Det är farmors monster. Ah. Okej, okay. Så nu är det min tur att välja. Och jag ska ta den orangea Melody. Okej, så här är den orangea och jag öppnar. Vi vargen. Vad vargen som gömde sig där. Det är du som ska ha den här. Okej. Okay. Och nu ska vi göra ett monster till vargen, en monsterkompis. Ska jag göra så. Har du valt till mig? Okay. Nu ska jag göra ett monster till vargen. Så, okay, då har du lagt fram. Kör en mustasch. En mustasch och sen vill jag nog ha. Men du kommer ta... Ska jag ta de ögonen? Jag vill ha de här ögonen. Så, och sen den här. Och tjuff. Äran. Ringar. Jag... Oj, den har gått fel håll. Men jag vill inte ha några vingar. Nej, Melody, nej. Jag vill se ut så här. Jag är ett monster. Så, okej. Då är vi färdiga med vargens. Min tur. Okej, Melody. Okej, då är det min tur. Okej, vad ska du välja? Det finns vit färg och det finns blå färg. Vilken vill du ha? Varsågod och välj. Okej, bra. Vit, nu ska vi se. Vem kan gömma sig här? Lyskur!
hur? Ska vi göra? Vet du, jag tror vi får göra ett snällt monster till Lille Skog. Annars kan han bli rädd. Så du får välja ett par snälla ögon, en snäll mun. Okej. Lille Skog. Får du pressa ihop den här ordentligt? Om du väljer så kan jag pressa ihop den här. Den är så lätt den här. Den väger ingenting. Titta. Den väger ingenting den här degen. Vänta. Så, okej. Okej, då kör vi. Melody, vad ska det vara? Vad ska Lille Skuts monster ha? Det där är som ett öga bara, kanske. Jag kan välja att sätta dig. Ja. Eller? Vi kan göra så här. Vi sätter en fot där och så en fot bredvid. Och sen kan du bara trycka dit den. Så. Okej. Och den kan du stå. Ja, den kan stå alldeles väl. Ska du sätta dit en mun här? Sätt den åt det här hållet så att barnen också kan se. Och så där en mun. Så. Okej. Ja, men det här blev väl ett gulligt litet monster. Okej, det här får bli Lille Skuts monster. Så. En näsa också. Nu blir man inte. Det där är ingen näsa. Jag tror det här är en näsa. Det där är ett horn. Ja, det är ett horn. Det kan det också vara. Ska vi se. Vi sätter lite sådär. Okej. Så. Okej, det blir jättegulligt. Det kommer tappa oss. Vem har sagt att det är Bamse som gömmer sig här? Är det någon som har sagt det till dig? Det är inte Bamse. Nej, okej. Vi tittar vem det är. Och det var ju Bamse. Det var Bamse. Men det var två dunderhonungsburkar också. Ja, heja Bamse. Nu vill. Okej, nu är det faktiskt jag som ska få bestämma. Nu ska jag göra ett blått monster till Bamse. Jag tror jag ska göra ett litet gulligt monster till. Så har vi några fötter någonstans här? Mm. Här är några fötter. Där är fötter. Okej, vi sätter dit ett par fötter här, titta. Och här ögonen. Så, har vi någon liten mun kanske? Här har vi en liten mun. Har vi någon liten näsa kanske? Ja. Här har vi en liten grön näsa. Vill att jag kan lägga honungsburkarna på? Ja, och en liten honungsburk där. La la la! Så. Du får såklart. Vi ställer Bamse framför. Så. Det var lite roligt, Bamse. Ja, oui. Hej! Jag är Bamses kompis, monsterbollen! Hej, här ska du ställa dem framåt? Så nu, Melody, kolla hur fint vi har gjort. Nu har vi alltså lekt med den här härliga skumleran. Och vi har gjort ett monster här, ett gult. Fint monster. Till Brum, Teddy och Nalle Maja. Ja. Och vi har gjort ett grönt monster. Rosa. Till orange. Skalman. Ja, ska vi visa ett i taget? Ja, ska vi visa ett i taget? Blå. Och vi har gjort ett rosa monster. Orange. Oj, som har tappat sin näsa. Orange. Ska vi se. Den har tappat sin näsa, stackarn. Så. Det där är min näsa. Ja. Så. Och vi har gjort ett orange monster här. Till vargen. Blå. Och vi har gjort ett litet, hej, jag är ett monster, till Lille Skutt. Och så har vi gjort det här, jag är Bamses monster, till Bamse. Titta vad fint, ska vi ge oss själva en applåd? Ja. Bravo. Okej, oj. Så nu tackar vi för oss, så ska vi fortsätta leka lite med den här härligt fluffiga degen. Ja, den här behöver lagas lite. Okej, ska vi säga hej då till alla barnen? Hej då!